Jag ska skriva i grundpotensform 92 tusendelar. En tusendel, det är 0,001. 92 tusendelar, 000 då ska tvåan vara på tusendelspositionen. så Det blir 0,092. Det här är ju tusendelssiffran. Och det här då i grundpotensform. Då skriver vi nian och tvåan, nian och tvåan med ett kommatecken efter nian. Gånger 10 upphöjt till 2 nollar här före så det blir minus 2. Så 92 000 delar är det samma som 9,2 gånger 10 upphöjt till minus 2.